vi har planerat 3 timmar tillsammans idag på temat digitalisering i industri. Digitaliseringsbegreppet i sig är ju jättestort. Och vi har upplevt själva, vi brinner ju för det här området, men det finns otroligt mycket aktiviteter kring teknik och hur man ska hantera digitaliseringsutmaningarna eller möjligheterna i verksamheter. Men vi har inte sett så hemskt mycket diskussioner kring hur gör man i praktiken och liksom baserat på case och företag som har jobbat i sådana projekt. Så därför har vi initierat den här övningen. Så att vi är jätteintresserade både av ert, liksom en dialog medan vi kör, men också att ni talar om för oss efteråt, var det en bra idé? Ska vi göra det igen? Eller, det här behöver vi inte utan vi klarar oss utan. Det vore hemskt kul om ni vill bjusa på det. Vi ska presentera oss jättekort och då tänkte jag så här, inte företagspresentation, men vi säger ett par ord om varför vi tycker det här är viktigt. Mm. Och då tror jag att den skulle funka. Det är jävligt intressant. Varsågod, Kristoffer. Kul att se att ni är här. Det är några till som kanske dräller i skrivningen. Jag heter Kristoffer Schiffner. Jag jobbar på ett bolag som heter SkyMaker AB. Jag sitter 3 trappor upp här. Och en av bolagen är bakom evenemanget vill vara med. Driva på de här frågorna, jag tycker de är viktiga. Och min förhoppning idag är att ni går hem med lite nya idéer och tankar på hur man kan komma vidare i den här digitala djungeln som vi alla lever i. För att just nu går det fruktansvärt snabbt. Det händer saker varje år med ny teknik, nya saker man ska hoppa på. Och det är väldigt svårt att sålla vad som man behöver förankra det här. Och min gissning, och många med mig, är att vi är på väg in i något som kommer kategoriseras som en ny era i industriell produktion. Troligtvis så kommer vi inte riktigt fatta det här än på några år exakt hur det kommer se ut. Men det är ingenting nytt utan det här har vi gjort ett par gånger tidigare. Vi har ångmaskinen på 1800-talet som förändrade hur vi byggde våra fabriker helt och hållet. Sen kom elektrifieringen 1900-talet som antagligen var ganska jobbig att ställa om till. Och sen så 70-80 någonstans här så började industriella automationen som vi känner till idag. Och även om vi inte vet exakt hur den här nya eran kommer se ut så kan vi i alla fall börja ana konturerna lite grann av vad den kan innehålla. Och det tycker jag är väldigt viktigt att börja ganska tidigt och försöka få ordning på. Och det är ju alltid jobbigt att ställa om sådana här saker. Det har det varit historiskt sett och det kommer alltid vara det. Men jag tror att historiskt så har det alltid blivit bättre när det blir sådana här nya förändringar. Och en annan viktig aspekt av att sådana här förändringar är att det blir en jättelass av gamla sanningar och gamla regler kvar som inte gäller, längre gäller. Och det betyder att man måste ju jobba systematiskt hela tiden för att ifrågasätta sina gamla regler, utveckla sina affärsmodeller och utveckla sina produkter på väldigt många sätt för att faktiskt komma in i de här nya sakerna på ett hyfsat smärtfritt sätt. Och man måste titta på nya verktyg och nya sätt att jobba hela tiden. Det är väl därför vi är här idag, tänker jag. En chans att se hur gör andra företag här i regionen. För att man behöver kanske inte ta sig hela vägen bort till Silicon Valley för att se teknik i dess framkant. Det händer väldigt mycket här i Östergötland och Linköping. Och bästa sättet att ta till sig saker och lära sig enligt mig, det är ju faktiskt att se konkreta exempel på hur kan man göra. Det är en väldigt stor hävstång i att se någon annan som har provat någonting. Både lyckade exempel och misslyckade exempel. Och att få ta rygg på någon som har kommit längre, oavsett om det bara är över en kopp kaffe eller att faktiskt ha med en sån i teamet, gör att du kan vinna ganska mycket tid och huvudvärk i en sån här resa. Och sen då att man kanske har lite lokala partners som kan hjälpa en och stötta en i den här resan. Och det är vi på SkyMaker är ju en sån som hoppas kunna vara en sån partner, visa lite sådana leverantörer eller verktyg som vi har idag och kanske sätta lite nya tankar på hur man kan jobba med industriell automation. Och på Creorum är vi verksamhetskonsulter och jobbar med att lära ut strukturerat innovationsarbete och kreativa metoder. Och anledningen till varför det är ett område att ägna sig åt överhuvudtaget är ju både då de här stora omvälvningar som sker runt omkring oss hela tiden. Och många tycker att de sker i ökande takt. Men om man kombinerar det med att vi har jäkligt slimmade och effektiva organisationer som inte har så hemskt mycket tid för skunk work, så behöver man systematisera sitt idéarbete. Och
då finns det både verksamhetssystem och det finns metodik för kreativitet. Men ett resonemang som vi baserar allt vi gör i och som våra kunder tar till sig rätt snabbt, det är baserat på forskning från Nagy Tuff. Känner ni igen 70-20-10? Någon nickar lite försiktigt. Antingen är ni jäkligt tystlåtna eller så. Ja, så. Jonas, du ska veta det. Ja, bra. Men vad man har, och det här är värt att läsa på lite om man är intresserad. Vad man har kommit fram till forskningsmässigt är att åtminstone som en generell metod så bör de alla verksamheter i princip fördela sina utvecklingsinsatser enligt 70-20-10, där man lägger 70% på effektiviseringar, kostnadsbesparingar, lean, förbättringar, vad man nu vill kalla det. Ungefär 20% på att utveckla det erbjudandet man har, de marknader man har. Men man behöver också krydda med 10% i insatser på radikala idéer. Sånt som är, alltså bryter helt mot affärsidén. Och det där är rätt lätt att säga, men det är lite svårare att göra. Men om man börjar med att ha sådana där resonemang i ledningsgruppssammanhang eller så. Tror vi på det här och ägnar vi oss åt det? Så kan man då, ifall man gör det, också inse att på 10% nivån, vi har översatt det till en pyramid. Om man vill idéutveckla på den högre nivån, då måste man förmodligen samarbeta över gränser, både internt och externt. Man behöver prototypa vid införande, man behöver veta mer om kundbehov. Man måste ta större risker och större osäkerhet. Ungefär 100 ansatser, 100 försök resulterar i någon bra idé. Så det är jäkligt tålamodsprövande. Och framförallt så kräver det rätt mycket mod. För jag menar, vi raljerar ibland över både Facit och Kodak som har varit världsledande och sen liksom sett mattan ryckas undan under fötterna. Men det är inte så jäkla lätt att sitta på Facit, tror jag. Även om man har elektronikingenjörer och bästa datorfolk, alltså kunskap, kompetens. Man förstår att marknaden ändrar sig. Men hur fan är det som man så tror att flytta sin organisation helt och hållet? Vad ska jag göra av liksom det jag har? Och hur ska jag veta hur lyckosam man ska bli? Det är rätt läskigt. Men det finns metoder att ta till sig, hypotesbaserat lärande och sånt där. Och att åtminstone ha resonemanget. Köper ni att det låter vettigt? Ja. Tack. Är det någon som känner igen det och jobbar så strukturerat redan kanske? Inte nödvändigtvis. Ja, vi får se. Men det är någonting som vi tycker är ett medskick. Och det där är då liksom idéhöjden. Sen när man tänker på bredden, den här bilden kommer ni att få utskrivna till workshopen sen. Men vad den visar, det är vad stora amerikanska bolag för 15 år sedan ungefär la ner på innovationsinsatser. Där den höga stapeln är produktinnovationer. När vi är produktföretag så är det klart att vi lägger jättemycket kraft på forskning och utveckling, R&D eller så. Utväxlingen är nästan omvänd proportionell. Om man istället tittar på kundupplevelse eller samarbete med affärsmodell och försöka vara innovativ på de områdena, så det är större chans att man får utväxling på det. Så man behöver balansera även på bredden. Man behöver ta hänsyn både till idéhöjd och idébredd. Det tycker vi är spännande. Ja, hej på er allihopa. Jag heter Johan Ivansson och jobbar på Cybercom. Och jag tänkte inte prata om den digitala resan riktigt, utan mer från ett inifrån perspektiv utifrån just Cybercom och vad vi har sett de senaste åren. För er som inte känner till oss så är vi ett klassiskt IT-konsultföretag. I någon vettig storlek, 1300 anställda, finns i 5 länder. Och vi ska då boosta potentialen för våra kunder i den uppkopplade världen. Det har vi sagt i ett antal år. Hur gör vi det här då? Och det här som spaningen kommer in lite. Ett klassiskt konsultbolag jobbar ofta med att hjälpa kunden att utveckla saker, förverkliga deras idéer. Det är någonting som jag har breddat rätt mycket nu, tack vare den här digitala trenden. För det första så märker vi att det klassiska bolaget som jobbar med den här typen av teknik, de har ingen historik av att jobba med det. Det är någonting helt nytt man måste ta till sig. Därav det första steget här i den här vårt DNA, rådgivning. Advisory. Där har vi vuxit rätt mycket de senaste åren. För vi märker det att
vi kan saker, men vi kan inte andra branscher. Och det blir väldigt svårt att gå direkt in och hjälpa kunden som då ser att man måste göra en förflyttning. Och det är det mötet som det magiska sker. Vår kunskap, vår partners branschkompetens, där hittar vi de här möjligheterna och kan måla visionerna. Nästa steg här, det är ju innovation. Att bygga ett fungerande flygplan från första scratch, det är ju svårt om ingen har flugit förut. Så det krävs att man prövar sig fram och vågar pröva nya idéer. Så innovationsdelen och att bygga snabba proof of concepts, det är en mycket väl fungerande väg som vi har valt för att gå vidare i det här då. De här idéerna skapas ju till slut, blir till ordentliga produkter som rullar i världen. Men det är ju digitala lösningar. Så det innebär att en produkt som bara skapas och finns där, det existerar knappt idag. De här sakerna måste förvaltas hela tiden. De lever i molnet. Det är väl i princip hjärnspett som inte ska kopplas upp i framtiden. Annars går det att hitta någon bra möjlighet att dra nytta av den här tekniken som finns där. Så det här är någonting vi har sett. Det är en förändring som vi som bolag har gjort för att den yttre marknaden efterfrågar det. Och lika många som efterfrågar det, så finns det företag som borde efterfråga det, som inte riktigt har vågat ta klivet. Och det är lite därför vi är här idag nu. Här i Linköping, sajten med ungefär 100 medarbetare, så har vi byggt ett center of excellence för det här. Och om tre av mina kollegor vinkar lite, Niklas, Björn och Rolf, då står vi egentligen för den här största delen då, att kunna vara rådgivare för affärskoncept på en strategisk nivå. Ytterst viktigt för att våga ta beslutet för att kliva vidare. Även tekniskt, vad är möjligt att göra? Och sen har vi ett team här uppe som faktiskt kan göra det här verklighet också. Så den digitala förändringen sker nu, och det gäller att hänga med. Digital predator or digital prey, som en vis kollega till mig sa. Ja, så här kom. Var min tur. Yes. Martin Gunnarsson, IFS. Normalt sett så brukar jag behöva åka ganska långt för att ut och missionera. Jag kallar mig också evangelist här som ni ser, men nu var det lite gångavstånd den här gången. Det var ju bekvämt. Jag jobbar som product director på IFS och på vårt produktutvecklingsbolag R&D. Affärssystem vet jag inte riktigt hur ni reagerar när jag säger det ordet. Det kan ju vara vissa utmaningar. Det är ganska stora, komplexa projekt, men är liksom i kärnan för de flesta företagsverksamhet. Så är det ju också med IoT och digitalisering och mobilitet och cloud. Men det kommer liksom inte riktigt av sig självt. Så i min roll som produktchef så jobbar jag ju mycket med produktutveckling. Men jag försöker också vara ute och missionera kring det här. För det här sköter sig inte riktigt automatiskt. Trenderna kommer och går, men nu pratar vi alltså IoT och digitalisering. Och som bolag då som vi jobbar med, så skulle jag kommer på sen presentera lite mer lite tips och tricks. Vad bör man tänka på? Tittar man lite grann på våra kunder så ser ni att det är ganska stora bjässar här. Det är Saab och det är Jotun och Systembolaget, Anticimex. Jag tog lite namn som ni säkert känner igen. Och vi då som IFS nu, lite grann av stoltheten här i Linköping, eller vad tycker ni? Från ett litet bolag på 80-talet som idag omsätter 4,2 miljarder och 3,500 anställda. Även att ni hör att jag har lite småländsk dialekt. Så är vi en världsledande leverantör just inom affärssystemsidan. Men IoT, digitalisering och de delarna är en viktig differentiator såklart för oss. Men det är ju jätteviktig differentiator för våra kunder för att förbli konkurrenskraftiga över tid. Det är ju det handlar om. Behålla sin konkurrenskraft över tid. Så att jag har snart några till slides, så ska jag ge lite tips och tricks vad man bör tänka på och dela lite erfarenhet av de kunderna som vi samarbetar med kring det. Jag är vd och grundare för Idea Hunt, sitter här i Linköping, och vi har ett digitalt system för att jobba med utveckling både internt inom företag men också externt. Jag tänkte dela med mig några av insikter som vi har fångat upp och som vi har förvaltat inom Idea Hunt. För att oavsett vilken utveckling man vill göra, de kliva man tar, så behöver man idéer för att komma igång.
Så det är intressant att fundera på liksom, hur samlar man in idéer och var ska idéerna komma ifrån. Och jag är lite nyfiken, är det någon av er som har fysiska förslagslådor på arbetsplatsen? Ni har det till exempel, precis. Och det här är då en bild tagen från Ekholmens vårdcentral där det finns en postlåda där man som besökare där kan lämna in en idé eller förslag på hur de kan utveckla sin verksamhet. Och vi har sett tre stycken problem som traditionella förslagslådor har som vi har kommit att tackla. Och ett är det att företag har svårt att implementera vilken idé som helst. Om man säger så här, ge oss en idé, så är det väldigt sällan man klarar av att göra någonting utav den. Vad som är mer effektivt är att jobba utmaningsdrivet. Det vill säga att vi har det här problemet. Vi vill ha hjälp att få in idéer kring det. Vi har avsatt resurser för att lösa det. Och vi avser att göra någonting snart. För då visar man också de som bidrar med idéer att man kan ta hand utav dem. Annars tappar folk sugen. En annan sak är att forskningen visar att människor som bidrar med idéer till företag. Det behöver inte bara vara en postlåda. Det kan ju vara en e-postadress eller någon person på intranätet som tar emot idéer. Medarbetare och kunder upplever ofta att de försvinner in i ett svart hål. Och sen försvinner de där, så ser man inte vad det är som händer egentligen med min idé. Så transparens är viktigt. Det är viktigt att visa människor som bidrar med idéer var idéer hamnar någonstans, så att man också kan se hur de utvecklas. Och den tredje insikten, det är att människor som bidrar med idéer behöver feedback. Om du inte får feedback blir du frustrerad. Men framförallt så visar forskningen att om inte människor får feedback på sina idéer, då kommer de faktiskt inte tillbaka heller. Så feedback är livsavgörande. Och det är några av de insikter som jag har fångat upp. Men också då som digitalisering av då, inte bara våra produkter och tjänster, utan också våra processer som jag har kring att fånga upp och utveckla idéer och insikter. Där kan vi också med digitalisering lösa de här tre delarna. Att se till att vi jobbar utmaningsdrivet. Att vi har en transparens kring idéer, var de hamnar någonstans och hur de utvecklas. Men också se till att både människor och idéer får feedback, så att dåliga idéer kan bli bra idéer. Tack. Då vet ni vilka vi är. Det är ju rätt konstigt och häftigt tycker jag. Vi har kommit från en tvåmansfirma, vi är väl minst. Ni är några fler, eller hur, Elia? Ja, vi är 10. Fan, det är 5 gånger större. Så vi är väldigt inspirerade. Ja, men det är ju en väldig mix. Och vi bara gillar området. Och som jag sa, vill testa den här idén.